Tellans femma med Timrå IK och Jakob Johansson. Målvakt Jakob Johansson är Timrås solklara nummer ett. Under säsongen har han fått sitt stora genombrott och är den målvakt som stått mest i hela SHL. För första gången går han nu in som första målvakt i ett slutspel. Mest matcher i SHL i år. Hur känns kroppen och huvudet? Nej, jag tycker det känns jättebra. Jag tycker jag avsluta de sista matcherna på ganska bra sätt, så skönt känsla inför slutspel tycker jag. Varför tycker du att det har gått så pass bra för dig under året? Först och främst har vi spelat bättre som ett lag. Fått bättre hjälp. Man är ju väldigt beroende av den hjälp man får framför. Och sen så tror jag också att det just det så som säsongen var förra året. Att man fick spela mycket och vi hade ju liksom kniven på strupen hela säsongen i stort sett. Att man har växt mycket av det och kunna komma in i den här säsongen med ett större lugn och bara spela, bara njuta av det. Så att säga att det är en stor del också i att man kanske kan hålla en jämnare nivå utan att det blir det här liksom lika mycket upp och ner. Bara för att man kan, ja, men som jag sa, gå in och spela och göra samma sak och inte påverka så mycket av allt annat som händer runt omkring. Har du hamnat i ett mer lugn också på grund av att du fick det här långa kontraktet också som Timrå erbjöd? Liksom skapar det ett lugn, ytterligare ett lugn i dig att du vet att du kommer vara här under ett flertal år? Jo, det är såklart. Det påverkar också. Det är något jag är oerhört glad över att jag fick chansen att skriva på det här kontraktet. Jag trivs. Det är väldigt bra både i föreningen och i stan och så. Men det är klart det gör det enklare också att man vet att man ska vara här i 4 år till. Hur känns det med fansen och alltihopa inför kvartsfinalen här med Örebro? Jag vet att det kommer att bli helt sjuk stämning där ute. Jag har ju oerhört stöttande fans och det har varit så grymt hela förra säsongen, även fast vi hade lite kämpigt. Jag tycker det har varit grymt i år också. Jag kommer ihåg sista matchen mot Djurgården förra året. Jag tror nog aldrig jag har hört en ishall vara så högljudd. Det var helt sjuk stämning. Jag hoppas och jag antar att det kommer vara något liknande nu i de här matcherna som vi har hemma. Så att det är något jag verkligen ser fram emot. Du har ju varit jämna matcher mot Örebro hela året. Vad tror du kommer fälla avgörandet i den här kvartsfinalserien? Det är väl säkert försvarsspelen och sen liksom noggrannheterna kanske runt linjerna och sånt där. Slarvgrejer, turnovers och sånt. Det är säkert sånt som kommer att avgöra. Så att det gäller att vi är tajta och noggranna i de situationerna. Sen så, ja, det är väl som vanligt kanske special teams och så också som kommer vara en viktig del i matchen. De här tajta matcherna, det betyder mycket och brukar man ju oftast kunna plocka fram några snäpp till. Alla, det märker man ju bara hur hockeyn förändras när det blir slutspel. Att det blir högre fart, mer intensitet och det gäller väl bara att trivas i de tajta matcherna. Det är väl bara ut och njuta nu. Vi har ju liksom ingen förlorad, bara köra. Jag tror vi har bra möjligheter att gå vidare. Vi har haft några tajta och jämna matcher mot Örebro, så det ska bli en rolig match. Anton Lander kom hem i år. Vad betyder han för den här gruppen? Oerhört mycket. Hans ledarskap hjälper oss i varenda match. Inte matcherna, träningarna också. Både träning och match och det jobbet han lägger ner varje dag är ju något som betyder oerhört, oerhört mycket för oss. Han leder oss liksom i varje match och också fantastiskt omtänksam kille också. Som bryr sig om alla och får alla att må bra i omklädningsrummet. Så att det är något som betyder oerhört mycket för oss.